tal i kvadrat. Det här har någonting att göra med tal i potensform eller exponentiellt. Men kvadrat betyder att vi har upphöjt till 2 hela tiden. Som ni ser där. Kvadrat är hela tiden upphöjt till 2. Kan man läsa så här. 3 i kvadrat. Alltså 3 i kvadrat. Eller 3 upphöjt till 2. Alltså 3 upphöjt till 2. Eller kvadraten på 3. Kvadraten på 3. Så det finns 3 olika sätt att läsa dem. Den här. Men det är hela tiden i kvadrat. Alltså exponenten är hela tiden 2. Vad säger den? Om ni ser den här kvadraten här. En kvadrat säger att ni har exakt samma sida. Den här sida är lika lång som den här sida. Så att när jag tar arean på den. Arean på en kvadrat är hela tiden sida gånger sida. Alltså 3 gånger 3. Så får jag en kvadrat. En kvadrat heter det. Så om jag har en kvadrat med 2 sida. Nej, 2. Och 2 där. Så 2 gånger 2. Så får jag 2 upphöjt till 2. Eller 4. En kvadrat använder man för att beteckna en area sen. Så ni kommer att se area. Sen. Det handlar hela tiden om den här. Den här är area. Hela den här pratar man. Så om den här är centimeter. En hel den här är en centimeter. Så. Om det finns 3 sådana här och 3 sådana här. Det skulle finnas 9 stycken. Som ni ser där. 9 stycken. Kvadratcentimeter.